skulle vilja säga att det inte... Visa att du är glad, för du är jävligt glad egentligen. Hej och välkomna tillbaka till en ny matvideo. Idag står jag i köket med Therese Skog. Välkommen. Tack. Hur har din dag varit? Fruktansvärd. Varför då? Va? Ska vi vilja att jag ska gå in på detalj? Nej, men vi kan gå in på det snart. Men först, vi ska laga halloumi langos med räkor. Det här är ett otroligt gott recept. Du sa precis att du inte var så bra på att laga mat. Jag är sugen på att laga mat. Och då sa jag perfekt, för den här maträtten kan vem som helst lyckas med. Den är verkligen så enkel. Nej, men jag lovar dig. It's like a slap in the face. Så, vem som helst ska göra det här och det är otroligt gott. Är du redo? Ja. Då kör vi igång. Let's go. Vi ska börja. Den här rätten är så god och jag tror att du kommer älska den. Ja, men det tror jag. Den ser väldigt god ut. Eller den ser god ut. Men sen beror det på om det är du eller jag som lagar den. Ja, men nej, men vi ska göra det tillsammans. Ja, så vad betyder det att det kommer att bli? Det kommer bli hälften så gött. Nej, vad taskig du är. Men du får ju inte vara så taskig mot dig själv. Du sa ju precis att du lever på kvarg och du lever på havregryn. Ja, men precis. Och vad säger det dig? Men vad gör du då med kvargen och havregryn? Du kan ju inte bara äter du kvargen rakt så här plain. Ja, på gröten, ja. Ah, du äter de två i kombination. Ja, jag gör gröt. Aha, jag trodde du det var på morgonen liksom, kvarg och på dagen, eller på morgonen gröt och på dagen kvarg. Ja, på dagen äter jag typ så halvfabrikat. Alltså jag försöker tänka på vad jag äter, så slänger inte i mig massa skit hela tiden. Mm. Men jag orkar ju inte laga mat, så att jag gör ju gröt av en anledning, och det är ju för att det inte... Men du tycker inte det är kul att laga mat? Nej, eller jag tycker inte det är kul att laga mat själv. Nej, fattar. Så när du lagar mat så måste du göra det med någon liksom? Ja, eller för överlevnad. Du skulle kunna riva den. Vi kör på en halloumi, så det är 200 gram i den, så det är bara att riva här. Ja. Och... Måste jag göra det åt det här hållet nu, för att det här blir ju fel håll. Nej, det behöver du inte göra. Okej, men exakt. Jag är ju vänsterhänt, så för mig blir är det... Är du vänsterhänt? Ja, exakt. Så för mig blir det rätt håll, liksom. Det är lite ovanligt, eller hur? Har du några nagellackbortagningsmedel för det där, eller? Jag var på Halloweenfest i helgen. Så jag var utklädd till en 80-tals rockstjärna. Jo, jag såg det. Ja, du såg det. Ja, du såg ju dansen och allting på TikTok. Ja. Eller TikTok. Ja, men även på TikTok och på Instagram, ja. Du körde all in, du bara, jag kör på alla. Följer du mig på TikTok? Följer ni mig på TikTok? Nej, jag måste länka till min TikTok. Ja, jag visste faktiskt inte att du hade TikTok. Jag har också TikTok faktiskt. Har du? Vad tycker du om TikTok? Du fastnar ju. Mm, du fastnar verkligen. Ja, så du ska ju inte... Det vet ju alla redan. Man ska ju inte gå in på TikTok när man ska lägga sig, för då kommer du aldrig någonsin att somna. Du har ju varit med i min podd. Mm. Och då snackade vi ju en hel del om Big Brother, för då hade du ju precis varit med där. Ja. Saknar du det? Till viss del. Jag saknar ju alltså stämningen. Ja. Feelingen liksom. För att ni hänger fortfarande lite. Eller jag såg att ni... Var det förra helgen ni var på Halloweenfest eller något tillsammans? Jo, precis. Ja, men det var Ponne som hade Halloweenfest. Han har ju så här, alltså jätte... coolt arrangemang, verkligen lägger ner hur mycket tid som helst på det. Okej. Och då var vi några stycken som kunde åka dit då. Var någonstans? Karlshamn. Okej. Jag råkade lägga ut att vi skulle till Skåne, men det var ju faktiskt... Det är Blekinge, ja. Ja, men vi skulle till Katti först. Mm. Och hon bor ju i Bromölla som ligger i Skåne, så det var faktiskt till och med inte fel. Jag tror jag blev av med mitt körkort i Bromölla eller i Karlshamn. Eller så var det i Bromölla på vägen till Karlshamn, men det var där någonstans. Jag jobbade som säljare många, många år sedan. Och så körde jag lite för snabbt på morgonen. Lite för snabbt? Jag tänkte så, om du blev av med körkortet så kan det inte varit lite. Nej, jag var typ så här 120-30 på en 70-väg. Så jag blev av med körkortet och jag fick 4000 i böter. Ja. Så det var ingen bra start på dagen. Nej. Kommer 2021 bli året då du kommer i ditt livs bästa form? Det kan det bli med 12-veckorsprogrammet. Ansök till mitt träningsprogram idag genom att klicka på länken här nedanför som leder dig till trainerspine.com. Under 12 veckors tid kommer jag coacha dig, finnas där vid din sida och se till så att du kommer i ditt livs bästa form. Ta den här möjligheten, förbättra ditt liv, ta det till nästa nivå och bli den bästa versionen av dig själv. Vi hörs och ses snart. Men jag gjorde ändå det bästa av läget. Ja. Och betalade den boten. Och jag skrev faktiskt ett brev till polisen. Ett brev där jag bad om ursäkt för liksom att jag hade kört snabbt och att jag var stressad och jag var sent till jobbet. Och skrev lite så här, det här kommer aldrig hända igen. Så de var jävligt snälla och de gav mig tillbaka körkortet efter en månad bara.
Jag skulle vara utan det i ett halvår. Men fick det efter en månad. Men tänkte du, alltså du tänker verkligen att det är på grund av att du skrev till dem. Vad skulle du annars vara? Det är inte jävla jultomten liksom. Vad skulle du annars vara? Men det är statlig myndighet, de kan ju inte särbehandla. Nej, men jag tror inte de särbehandlar. Men jag tror att om man är snäll och trevlig och om man visar respekt tillbaka så kanske de ändå kan vara snälla. Skickade du med några extra tusen lappar liksom? Nej, det gjorde jag inte. Swishade en röding. Okej, men super. Nu har vi ju rivit halloumin. Mm. Vet du vad? Du ska få göra det här. Nej, vi behöver ska jag lite... morsa? Ja, men det blir skitkul. Det är bara för att du vill se mig faila liksom. Nej, men du gör första så gör jag andra då. Ja, okej. Okay. Ja, då så. Och okej, vi kan ta ner halloumin här i. Och sen ska vi ju också blanda ner äggen. Mm. Det ska ju vara ändå tillräckligt fast konsistens så att man kan få ner den här. För det ska ju bli typ lite som en plätt som vi sen ska trycka till så det blir som en halloumi, du vet. Okay. Mm. Eller halloumi, en langos menar jag såklart. Det här ska bli spännande. Hur mycket skal vill du ha i? Inget alls. Hur mycket skal vill du ha i? Gud, jag hatar äggkonsistensen här, så ska jag bara muscha skiten? Du ska bara muscha den och så ska okay. Det bli typ två, oh God. Tre plättar. Nej, men tycker du verkligen det är så äckligt? Är du en sån här person som dricker rått ägg? Nej, men jag har gjort det. Efter jag såg typ Rocky Balboa, du vet Rocky-filmen. Ja, han ja, gör ju det typ i ettan. Har du sett Rocky-filmen? Ja. Sylvester Stallone vaknar typ så här 03:30 och så bara kläcker han. Så han går och öppnar kylen och så kläcker han några ägg. Dricker han den och sen går han ut och springer i sin gråa nykestress. Men då springer du för trapporna. Alltså episk film. Ja, gud, bara, alltså, hur bra är inte den filmen? Kan vi bara take a moment och lyssna på det här ljudet? Så riktigt sliskigt ljud. Men hur känns konsistensen? Det känns bra va? Alltså jag tycker det känns för löst. Ska det verkligen vara så här? Ja. Du ser osäker ut. Nej, det ska vara så. Det ska vara så. För det känns... Okej, okay. Ja. Jag litar på dig. Du ska ju försöka trycka ihop den liksom. Pressa ihop den. Men jag vet hur det går. Fan om det här kommer gå alltså. Ska jag testa? Jag tar med den här. Ja, gör det. Okej. Okay. Så, här har vi en bit. Nej! Jag kanske räddade situationen nu. Eller så fuckar jag upp den rejält. Vi får se, Tess. Hur provocerande är det för dig om man säger I told you so? Nej, det är verkligen inte provocerande. För att jag är en sann optimist. Jag tror inte att läget är över förrän det verkligen är det. Förstår du vad jag menar? När är det över för dig i det här fallet då? Är det när du vänder på den och inser att den inte håller formen? Ja, exakt. Eller inte ens då. Inte ens då, för även då kan vi gå in och rädda den. Hur? Vi tar det när det kommer. Ja. Jag vill inte tänka negativt. Nej. Hur provocerad blir du om jag lyckas med det här nu då? Du som är så inställd på att det ska floppa, va? Nej, jag blir bara glad om den liksom lyckas. Det blir jag också, för det här är svingott. Okej, ska vi testa då? Ska vi flippa? Ja, gud. Alltså ändå lite skill. Alltså jag måste säga att min puls var hög där ett tag. Ja, det var det, va? Min puls var hög. Mm. Jag känner mig som MacGyver. Kommer du ihåg MacGyver? Ja, ja. När han tog in typ ett game och en skruv och så gjorde han en stridsvagn. Ja, gud. Lite så kände jag mig nu. Ingen vet vem MacGyver är som kollar. Det snackar väl lösningsorienterad. Tänk dig där på CV liksom. Men vill du testa då med den? Alltså, jag måste ju testa nu. Ja. Men du får vara beredd på att det kanske failar. Om det inte skulle gå bra så är inte det hela världen. Nej, jag lägger ner den i mitten här va? Ja. Ja. Titta vad fint den rasar samman. Medans Tess håller på där så kan vi ju göra den här. Då halloumi langos. Så ska vi slänga på toppingen. Tar man bara lite kvarg. Det är enkelt, man bara slänger på lite kvarg här. Och sen tar vi lite räkor. Toppar vi med lite shrimps här. Lite skön liten rödlök. Sen ska vi såklart ha lite dill också. Är det någonting du absolut inte tycker om? Kommer till mat. Inälvsmat. Oh jävlar. Säger det dig någonting? Typ såhär lever, hjärta, sådana här saker. Du då? Någonting jag absolut inte gillar. Alltså jag har inte så mycket jag så här. Det finns inget jag verkligen hatar. Jag är faktiskt inte så super förtjust i typ champinjoner heller. Jag kan äta det men bara så där. Typ på en pizza som funkar det. Men bara liksom så där. Hittar du något här om då? Det här är mer för ögat än något annat. Man tar en liten citronbit. Och så lägger man den där lite så där snyggt. Och så pressar man det över där. Det där, mina vänner, är en otroligt god halloumi langos med räkor på toppen. En fin liten delikatess i många kulturer, när jag ska...
Ja, men fan, det där ser ju bra ut. Det enda som är tricket nu är att vända den och ändra att det ska hålla ihop. Kanten och det här också. Är så här pannkakor all over again. Ooh. Jag skulle vilja säga att det inte... Visa att du är glad, för du är jävligt glad egentligen. Du försöker bara vara lite kul. Jag skulle vilja säga att det inte är en Uber-tur, men... Jag tyckte det var bra, det var jävligt bra. Ja, men det var ändå nice. Jag tycker nästan att den var finare än din. Faktiskt, den fick en sån här krispig yta. Då så, då var vi färdiga med vår halloumi langos, lite härliga räkor på toppen. Är du hungrig? Ja. Jag med. Min var snyggare. Nu käkar vi. Det ska bli intressant att se vad du tycker. Det är ju du som har gjort det. Jo, jag vet. Och det är du som har gjort din. Ja, klipp bort det. Alltså, verkligen. Men jag är fan lite stolt ändå. Mm. Jag gillar den här rätten, den är nice. Vi ser vad du tycker om. Mm. Det är asgött med halloumi. Istället för vanliga langos. Bra så. Alltså langos är ju fortfarande gött. Men man äter ju typ aldrig, när äter man langos? Jag åt senast, jag åt på festival. Langos. Ja, exakt, på festival. Det är väl det jag tänkte säga. Senast jag åt langos var ju typ på Malmöfestivalen för några år sedan. För då eller campingar. Men jag är inte så mycket, jag går aldrig på campingar. Kampar du mycket? Jag går på campingar. Nej men alltså, jag kampar aldrig. Gör det, det är skitkul. Ja, brukar du göra det? Ja, så jag är uppvuxen typ på Dafta camping i Strömstad. Du är uppvuxen på en campingplats? Precis, jag föddes där i hörnet vid toaletterna. Nej men alltså, jag är uppvuxen med syrans pappa när vi åkte jämt. Vi hade så här stående campingplats på Strömstad, eller i Strömstad på Dafta. Jaha. Så vi var där varje sommar i flera veckor. Alltså jag vet inte, jag är lite för bekväm. För det tror jag. Jag gillar typ såhär, jag vill sova i en säng, jag vill ha liksom såhär en varm dusch och liksom, du fattar vad jag menar, när man kampar man är liksom lite begränsad. Men vi pratar ju såhär, du kan ju ha världens jävla lyx, hus, alltså husbil, husvagn typ. Eller hus, alltså husbil, du kan ju ha liksom vad fan du vill. Ja men ja. Och sen finns det ju toaletter och grejer på camping. Men då är det ju inte riktigt camping, alltså om du kommer dit med sån sjuk såhär Beyoncé's truck du vet som hon har på turné, då är det ju typ som att du har ett jävla hotell med dig när du kommer. Ja, varför inte? Om man kan, absolut. Men det känns ju inte som men de flesta... Men det är bara för att man kan numera, för att de ändå utrustar... Det känns ju som att de flesta som kampar, de gillar ju liksom det livet, alltså friluftslivet och sånt. Brukar du göra det nu? Nej men alltså, nej jag har inte gjort på sistone, men jag skulle faktiskt vilja göra det. För jag saknar det lite grann. Mm. Men alltså det är inte, det liksom handlar inte om egentligen om friluftslivet, utan det handlar mer om... Men alla pratar med alla och det är typ såhär, jag vet inte hur man ska säga, det är typ en men form av gemenskap. Det är liksom upplevelsen i sig, det är liksom inte att nu ska vi bo i en grotta. Mm. Men fan vad inne du får det låta som. Det är ju typ det. Men fan vad inne då blivit med att ha en sån här, när man tar en skåpbil, fixar till den och så reser man runt. Vanlife. Ja, precis. Ja. Vanlifing. Om man ska, så. Vanlifing. Det men glamping är ju mer när du har typ så här jättestora typ tält och så när du verkligen sängar. Mm. Men vanlife, alltså det som hashtaggar man söker på vanlife så ser man massa. Det hade varit nice att testa. Alltså bara så här testa en vecka. Du skulle kunna testa det, men inte camping där du faktiskt har så här, sängar i, liksom i en husvagn eller husbil och med toaletter och duschar och grejer. Jo, det är väl typ samma sak, bara att glamping är större, eller hur? Vanlife, då bor du ännu mindre, för du bor ju bara i en van liksom. Mm, ja. Ja, precis. Precis. Sen kan du ju kanske köra med den till en camping. Ja. Men det ser så nice ut när de lägger ut på Instagram och så ser man att det är typ så här, hela är en säng liksom och så har de värsta utsikten och öppnar upp dörrarna så ser man typ utsikten inte. Utsikten är ofta så jävla nice, man ser man typ även strand eller någonting som världens utsikt. Ja. Men du, på tal om glamping, du har ju varit med i Big Brother. Bra övergång, Smile. Det är ju en form av en stor husvagn. En riktigt stor, fast, stabil husvagn som inte flyttar sig någonstans. I Farsta. I Farsta, exakt. Och inte världens bästa utsikt kanske, eller? Om man ställde sig på, det fanns några bord, om man ställde sig på dem, det fanns en liten kulle och så var det bostadshus högst upp, då kunde man så här, typ se det. Okej. Okay. Då kunde det vara några byggarbetare som stod där uppe. Så det var typ det extended. Det var det ni, ja okej.
Det var typ det yttre livet man såg. Du var där i en månad, eller hur, ungefär? Mm. En månad. Hur var det? Blev du liksom galen mot slutet? Eller kändes det som att du hade klarat en till månad? Nej, jag hade klarat en till månad. Det är så. Alltså många som var där inne vet jag, där de tyckte var jobbigt var så att de var ifrån nära och kära typ. Mm-hmm. Och nu menar inte jag så att inte tyckte att det var jobbigt, men alltså jag har ju flyttat ganska mycket. Jag har bott i Göteborg, i Örebro och sen nu Stockholm och grejer. Så att jag är typ van att vara ifrån familj och grejer, så att jag har liksom aldrig... Det var liksom aldrig det jobbiga för mig. Det jobbiga för mig var nog mer att man inte fick någon feedback från vad folk tyckte om en. Aha. Och sen när man kom ut så var det liksom som en så här... Varför var det jobbigt? Nej, men jag bryr mig om vad andra tycker om mig. Varför då? För att jag vill inte att folk ska ha en negativ syn av mig. Mm, okej. Okay. Men det fick väldigt många ändå. Varför fick de det? Shit, nu låter jag som en sån förhörsledare. Men varför, ja, alltså, var det för att du blev vinklad på ett sätt? Eller var det för att du gjorde något så konstigt där inne? Jag skulle nog, alltså folk skulle nog säkert säga att det var för att jag har gjort eller sagt någonting. Men å andra sidan så har det ju blivit vinklat. Och det är ju inte helt konstigt för att bli så, i och med att du inte kan visa allting hela tiden om du tittar på liven. Mm. Så tittar du bara på programmen till exempel så ser du ju bara där de visar. Yeah. Och jag hade svårt att öppna upp mig och liksom, då lär man inte känna mig. Och då fick man en ytlig vy. Okej. Men fast du var där en månad, hann du inte öppna upp dig liksom på en månad? Jag är väldigt privat av mig på det sättet. Vad fick du att söka in då? Jag ville utmana det. Okej, jag fattar. Hur lång tid tror du det hade behövt då? Eller beror det på kanske människorna du träffar där inne? Jag menar, med en viss typ av, alltså, typ, en viss typ av vibe kanske det tar längre tid. Mm. Om det är rätt människor kanske det går snabbare. Men de personerna som... jag klickade mest med, så var det mycket enklare. Mm. Men med de personerna som man inte klickade lika bra med, då är jag inte lika bekväm med att öppna upp mig. Men jag har hört i Big Brother att de kastar folk med flit på så sätt att du ska komma in och störa dig på vissa. Är det sant? Ja, det är klart. Att de kastar ju liksom alla väldigt olika karaktärer för att du ska komma in och du ska typ känna så här: fan, den älskar jag, den hatar jag. Medan typ om man tänker så här, visst så är det typ i andra reality-shopper också. Men där har ändå någorlunda de flesta, säg typ, säg till exempel PH om man tänker det. Där gillar alla typ fest. De har bott utomlands, de har jobbat utomlands, de har kanske varit bartenders, de har tatueringar. Du fattar, det är typ samma person med lite olika personlighetstyper obviously. Men ändå, alla gillar samma sak. Men i Big Brother känns det som att det är så här, det är unga, det är gamla, det är folk som älskar festa, det är de som gillar att ta det lugnt. Alla är så olika. Ja, men, alltså, det var, ja precis, men alltså, idén med programmen är olika, tänker jag. Då är därför jag gärna har sagt att jag blir brother istället för någon av de andra. För de andra är ju fokus på en annan sak. Men det vet du liksom, det är ju väldigt fokus på, förlåt men screw people over känns det som för mig. Det är min personliga åsikt. Och med Big Brother så handlar det mer om att du kan vara vem fan som helst. Det spelar ingen roll. Du behöver inte vara de här stereotyppersonerna som är med kanske i... Nu kanske det blir en hatstorm på mig nu när det skiter i. Men alltså det är ju väldigt liknande personer, för att fokuset är snarare att du ska liksom så här para, men som Paradise Hotel, du ska para ihop dig. Ja. Men hade du kunnat göra det igen? Ja. Du hade det? Ja, men det, alltså det är ofta, jag tror att det är mycket för också för att jag skulle gärna vilja inte göra annorlunda. Men när man kommer ut och man vet liksom... Skulle du inte vilja göra annorlunda? Ja, jag hör nu att det där lät jättekonstigt. Nej, men alltså jag skulle nog göra vissa saker annorlunda. Men inte allt. Men det är mest bara för att där inne så var jag väldigt restriktiv för att du får ingen... Det är så svårt att förklara om du inte har varit där inne. Du får ingen... Men så du hade kunnat vara med igen, men du hade liksom kanske gjort vissa saker annorlunda, men ändå inte. Men nu när man har kommit ut, du får ju ingen feedback. Det är det som är så jävla svårt att förstå. Alltså har man inte varit där inne, man kan förklara hur mycket man vill, men det kommer fortfarande inte kunna gå att förklara. Alltså är du där inne och du inte får någon feedback, du får ingen instant feedback överhuvudtaget på... Du kan liksom säga, jag kom ut och sen så kunde folk ha liksom så här reagerat på någonting som jag gjorde kanske vecka två. Men folk reagerar jag ändå, vanligen gör det, reagerar folk. Du kan ju aldrig tillfredsställa alla. Det är ju, alltså, det är ju till för att folk ska reagera. Så att folk reagerar på minsta lilla, det gjorde vi med som var där inne med. Men har någon tagit slut på sista saltet liksom, så kunde någon flippa. Vem klickar du bäst med dig nu då? Nej, men Steff. Steff? Ja. Och ni har en podd ihop idag, eller? Ja. Messi med Tess och Steff. Ja. Eller Steff och Tess, ja. Ja, nice. Vad snackar ni om i podden? Vi pratar om typ vardags...
problem, liksom situationer vi har varit i, roliga saker som har hänt, vi tar in frågor från alltså så här, lyssnare och så vidare och så vidare. Gäster har vi haft också. Och vi har faktiskt precis fått tillgång till en studio nu. Okej, okay, nice. Så nu är ljudet top notch och alltihopa. Fan vad kul, vi får länka till podden nedanför så får ni gå in och lyssna. Släpper ni in ett avsnitt i veckan eller? Vi spelade in ett avsnitt ganska nyligen så att vi kommer att släppa det här förhoppningsvis i veckan nu. Ja men nice, fan vad kul. Hade du velat göra det igen med Stephanie? Ja. Tror du att hon hade velat göra det igen också? Jag vet inte. Jag har inte, alltså det går i vågor. Alltså under tiden som, alltså efteråt så här, ena stunden så kan man känna såhär, nej men det är det man har gjort. Nu pratar jag för mig själv. Och andra stunden så kan man säga, nej men det skulle vara roligt att göra det en gång till. Bara för att man vill göra liksom bättre. För att man vet liksom vad det är för någonting folk reagerar på. Så man ändå vet liksom att okej, men det var inte så farligt, jag behövde inte hålla igen. Alltså jag vet inte, jag hade velat vara med där bara för att vara ett riktigt troll. Jag tänkte alltså, precis fråga om du hade velat vara med. Bara för att vara jobbig, nej jag hade inte velat, men hade jag varit med. Har du fått frågan? Tror det, länge sedan. Ja. Länge sedan. Men sen tror jag att eftersom det är en annan kanal och jag har jobbat med trean så har jag bara inte fått frågan nu på sistone. Men jag tror att typ där, alltså det här var säkert 5-6 år sedan. Fick jag frågan. Men jag vet inte, jag kände typ att... Varför sa du inte jag? För att det är i... Dels är det i Sverige. Och det man är inlåst i ett hus. Jag kände typ så här, om jag ska vara med i något program så vill jag åka utomlands. Åtminstone vara typ så här, i solen. Ja, sitta men jag håller against you, jag förstår dig. Farsta är inte jätteglamoröst. Ja, men jag tänkte bara så här, om jag ska välja mellan ett program i Sverige eller ett program utomlands. Så väljer jag i så fall ett program utomlands. Men då var det antingen eller alltså. Ja, men sen också tror jag att... Det jag gillar med till exempel PO, varför jag gjorde det, det var för att ett, man får åka utomlands, man får göra de här tävlingarna, det är folk i ens ålder så att man kanske kommer klicka lite bättre, du vet. Och sen, jag kollade aldrig så här jättemycket på Big Brother så att jag verkligen förstod mig på det. Nu vet jag vad det är, men där och då så fattade jag inte riktigt, jag visste ju att folk var i ett hus men jag fattade inte riktigt hur det gick till, alla rekar och sånt. Sen när jag var med i PO, då träffade jag en kille i huset som hade varit med i Big Brother och kommit typ två år. Vem? Amandus hette han. Han var med för länge sedan. Ja, och han berättade i Mexiko, då berättade för oss om Big Brother. Då var jag ännu mer så här, jag vill absolut inte vara med. För att han berättade ju typ så här att, och det här var ju liksom länge sedan. Så jag vet inte om det är annorlunda, men han berättade att alla bor ju liksom i samma hus så otroligt länge. Så att det blir nästan lite som en svinstia där inne, du vet. Det blir väldigt grisigt där inne. Jo tack, jag spenderade de två första veckorna med min standard på cleanliness och jag gav upp efter två veckor. Alltså rent hygienmässigt menar jag då. Ja, och jag pratar om det, allt. Och tänk dig, det är liksom två veckor. Tänk dig då, efter 90 dagar, då kan man tänka sig hur det är om man liksom är kvar så länge. Så då blev jag liksom, det är inte min grej. Men du kan ju fortfarande duscha. Mesta del ska jag säga förresten, för med veckan fick vi inte duscha. Det var så, det måste jag ändå säga fördelen med att ha varit med i ett sånt program, att folk har liksom seen you at your worst. Alltså så man tänker ordning gjord som tjej i alla fall. Så det finns ingenting jag egentligen kan göra där folk inte egentligen har sett mig. Det finns nudes. Alltså folk är såhär printscreener från sant? Live. Ja, gud ja. Jävlar. Eller spelat in liven liksom. Det finns det säkert på bara. Men nej, fast inte så många. Det har varit en nipslip typ såhär två gånger tror jag. Jag har sett bilder på. Allvar? Ja. Som någon screenade direkt? Ja. Och skickade till dig eller? Nej, det här var på... Den här, vad heter det? Liven? Nej, Discord. Vad heter det? Jag tror... Låt, jag bara, vet inte vad Discord är. Sorry. Vad ska man säga, det är en server. Aha, okej. Så, så att det finns olika forum. Aha, okej. Okay. Liksom. Ah, nej, faktiskt ingen aning. Det finns så mycket, så vill man inte se... Det är som att såhär, läs inte på Flashback. Mer såhär, bara gå in på Discord. Okej, jag fattar. Ja, men nice. Men du, vet vad? Vi ska avsluta med fem stycken snabba och fem fyll i meningen. Okej, de är enkla, det är inget farligt. Hamburgare eller pizza? Pizza. Om du fick ha en superkraft, vilken hade du valt? Och läsa tankar. Hade du velat gå fram i tiden eller bak i tiden? Fram i tiden. Om du hade kunnat vara vilket djur som helst, vilket djur hade du varit? Något kattdjur. Men det är nog nice. Det är pondus i det.
Ja, plus de är, det är vackra djur. Ja, det är liksom majestätiska djur. Ja. En svart panter. Mm. Om du hade kunnat resa var som helst i världen, vart hade du rest här och nu? Bali. Nice! Okej. Aldrig hört den falsetten förut. Bra. Good job! Tack. Avsluta meningen. Det första jag tänker på när jag vaknar är... Jag vill sova mer. Fan vad bra, det är typ ingen som har sagt det, men det är typ det mest logiska. Jag hatar när folk... ljuger. Mm. Det jag söker hos en partner är... en bästa vän. Mm. Nej, ska ja, men jag dör. Kom på med bättre svar du då. Nej, men det var fint. Jag sa att det var... real sex object. Det var... nej. Markis på Oscar. Det var roligt. Jag tyckte det var skitbra svar. Om jag hade kunnat jobba med vad som helst så hade jag jobbat med... skådespelare. Det är så? Ja. Mm. Jag visste inte att det var din dream. Jo, det ville jag när jag var liten. Om jag fick äta middag med vem som helst, levande eller död, så hade jag ätit middag med... Nej, jag tänker någon snygg skådespelare. Mm, okay. Jag kan bara inte bestämma för vilken. Men okej, okay, två. Du får välja två. Jag vill ha två. Ja. Okej. Okay. Då kan du välja liksom så här. Mm. Två olika smaker. Okej. Okay. Åh gud, det finns så många. Björn Gustafsson. Nej, vad fan. Mer så här Chris Hemsworth. Mm. Det är Thor, va? Mm. Alltså, Go Chris, go Chris. Det roliga är att den andra personen som inte säger det också Chris. Vem är det? Chris Pine. Chris Pine? Mm. Måste kolla på vem det är. Chris Hemsworth. Han har Hemsworth, så fina ögon. Alltså det är någonting som jag dras till hos killar, det är ögonen. Han är Chris väldigt... Pine. Okej, nu säger jag. Men det är ju typ samma person. Chris Pine och Chris Hemsworth ser ju exakt likadana ut. Och de heter Chris båda två. Mm. Okej, så de två hade du velat checka... middag med. Ja, det finns så många, men det var att du tappade mig helt. Exakt, det var det första du tänkte på. Mm. I efterhand kommer jag säkert ångra mig, bara jag skulle ha sagt den här personen. Ja, men du kan ju, hallå, du fick ändå välja två till och med. Ja. Tänk dig. Det är lyx. Ja. Mm. Ja, men fan, hoppas du gillar maten. Ja, fan, den är asgod. Ja. Som sagt, halloumi var jättebra. Alltså, så här, bröd brukar ofta bli såhär i magen, typ. Så att halloumi var asnice. Och du gjorde den riktigt bra. Jag gjorde eller, det bättre än dig. Ja, det måste jag ge dig. Ja. De ser det. Vi länkar till podden här nedanför. Vi länkar till Tess Instagram också. Mm. Så kan ni gå in och följa och lyssna på podden. Och länka till min hemsida också. Så om ni vill komma igång med träningen så kan ni klicka på den. Tack så mycket för att du kom förbi. Tack för att du fick komma. Ja. Ta hand om er. Ha det bäst. Ciao!